Mina kära vänner, välkomna till en ytterligare ett avsnitt av Mytpodden. Och låt mig än en gång berätta om legenderna och myterna från vår stora värld. Och den här gången är vår gäst, den mystiska Hanna, väldigt välkommen. Tack. Var är Bigfoot? Bigfoot är en ganska otrevlig varelse som kanske ser otrevlig ut, men i vissa fall så sägs att han kan vara snäll. Var finns Bigfoot? Bigfoot sägs finnas i Kanada och i USA och i länderna där omkring. Är Bigfoot farlig? Frågan om han är farlig är inte berättigad. Man har aldrig riktigt lyckats bevisa att Bigfoot är farlig eller ofarlig. Så jag säger nog att det är 50-50 på den frågan. Hur länge har Bigfoot diskuterats? Bigfoot har diskuterats av forskare och skeptiker i mer än 150 år. Vad händer om man skjuter på Bigfoot? Om man skjuter på Bigfoot på nära håll så får han inte den minsta skada. Det syns inte ens att man har träffat, för han verkar ha typ pansarpäls. Hur reagerar hundar när Bigfoot är i närheten? Om Bigfoot är i närheten och en hund känner doften så gnäller den och försöker fly därifrån. Vad händer med jägaren Briffet Taylor? Briff Taylor sägs ha tillbringat 2 år tillsammans med en familj utav Bigfoots som inte skadade honom, men de var nyfikna på honom. Har Bigfoot några kända släktingar? Bigfoot har 2 väldigt kända släktingar. Bland annat El Chupacabra, Mexikos variant av Storfot, och Yeti, även kallad snömannen som bor uppe i Himalaya och inte verkar vara så värst trevlig. Vad skulle hända om jag möter Bigfoot? Det är faktiskt en fråga som jag tycker nog skulle vara ganska intressant. Men likväl tror jag kanske att Bigfoot skulle ha tagit med dig till sin grotta där han hade presenterat dig för sin familj som en ny medlem. Vad ansåg en sovjetisk general att Bigfoot härstammar ifrån? En sovjetisk general ansåg att Bigfoot och de andra härstammar ifrån en avkomma av neandertalarna. Tack för denna podden. Ja, det var allt för den här gången. Men kom ihåg, var försiktiga. Man vet aldrig vilka konstruktioner som var sanna i den här myten.